jag kommenterar och säger att det är slut nu. Nu måste vi uthäva på slåss för det här, för att det här går inte annars. Och om vi förlorar det här så förlorar vi. Så får han då fråga med Pagnotsky och andra tror att det resulterar i en superstat, va? Det säger jag att det är två argument då. Så först, de har fel i sak. Stabilitetspakten har dragit det där. Men sen säger jag, men sen det andra då? De säger att de har... Men sen säger jag, hör du mig nu? Ja, men det andra då säger jag, men då säger jag att de har rätt då? Ja, det är kanske du som är, va? Hör du mig nu? Jävlar, varför är telefonen så dålig? Jag fattar inte nu, ska vi se om du gör så. Jag har ju ändå Telia. Den är liksom svaret på att det inte blir en superstat, va? Därmed kan vi ha nationella finanspolitiken och så, va? Och sen säger jag så här. Men sen, då säger jag att de har rätt då. Att det finns en sån risk. Men vad drar de för slutsats av det? Är det att säga att, ja visst, vad är det för hållning? Att säga att det här kan bli farligt, det kan bli fel, alltså sticker vi. Men det går väl inte att ha den attityden. Varför har man gått in i politik då? Jävla kamrersmentalitet, alltså det är mycket märkligt.